When I met you in the summer, till my heart beats out, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, babe, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. Summer oh my gosh, I feel it in the air. Telephone wires above are sizzling like a snail. Honey, I'm fine. I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. About 99, got my bad baby by my head on the side. I know if I go, I'll die happy tonight. I got that summertime sadness. I got that summertime. I got that summertime sadness. I got that summertime. Nu ska vi gå på en lyxig takrestaurang som heter Kong, som ligger mitt emot. Nej, vad tog den vägen? Louis Vuitton. Då går vi in på Kong takrestaurang. Fancy. Utan hiss. Vi har varit ute hela dagen. Så jag är ganska så slut. Och inte knappt. Jag ska bara chilla, jag ska redigera och försöka lägga ut gårdagens vlogg. Och ja. Hej, Jag avslutar den här vloggen på samma ställe som jag gjorde i gårdagens vlogg. Men det är för att alla har gått och lagt sig. Och det här är liksom där jag kan vara tystast. Alltså i badrummet. Men idag så var det lite bättre väder än vad det var igår. Det regnade lite på morgonen. Men sen så slutade det regna och så var det väldigt så här grått men inte så kallt. Så det var liksom perfekt väder till att gå runt i stan. Alltså vi gick så sjukt mycket idag. Så alltså, ja. Men i alla fall klockan är typ 11:30.
Och jag tror att jag ska föra över gårdagens videoklipp. Eller nej, inte gårdagens. Dagens vloggklipp till datorn. Så att jag snabbt och smidigt kan redigera och få upp den imorgon. Jag la nyss också ut det jag filmade igår. La ut idag. Så det var nice att jag fick upp det. För det är wifi här. Men imorgon är sista dagen i Paris. Sen så i övermorgon på morgonen ska vi till ett annat ställe. Och jag kommer fan inte ihåg vad det heter nu. Men vi ska vara där i en vecka. Och sen ska vi tillbaka till Paris och vara här lite längre tid. Så då kommer jag ha wifi. Men jag är rädd att vi inte kommer ha wifi i huset. Vi kommer säkert ha det för att det finns typ wifi på alla ställen nu för tiden. Om det inte kommer upp videos på en vecka så är det för att vi inte har wifi. Och vi åker på lördag. Det är torsdag idag. I alla fall, hejdå, farväl.